Men ett ord som jag tänker så här, har försvunnit. Håller inte du med om att när hörde du ordet räckviddsångest senast? Ja, det var länge sedan. Länge sedan. Ja, eller hur? Ja, nej, det börjar försvinna mer och mer. Laddångest däremot. Men NIO försöker då, trots det liksom, lägga plåster på såren för de som har räckviddsångest. Eller kanske laddstressångest kanske man ska kalla det då. Ja, ja men faktiskt. Ja. Genom att byta batteri. Med tanken att man ska komma här då med sin NIO. Just det. Jag ska stanna här då. Så, man har inte en tekniker med sig, men idag har jag det. We have a technician with us. How do you do it? I'm the guy who builds these, so I'm also learning. Okay. Cool. So now let's do it properly. So here we are now in the NIO and we want to do power swap. So we have our map and we search for power swap stations. We see charging stations everywhere and we have here the NIO power swap Berlin station. 9 batteries available, one is charging and the other ones are all fully charged. So now we order and then the car places an order with the station and the battery gets reserved for us. And now you can drive to the starting area. Yeah, let's do it. The auto park area. Correct. Now you just start it and then the car will automatically park into the station. Oh, sounds like black magic. Will this work? It will work. I'm 100% sure. You're the first ones. This guy. Is 101. Get that Norwegian guy out of there. Do not open any door or take over the steering wheel. So the vehicle scans the surroundings and it has an algorithm that places the car exactly where it needs to be in the station. Okay. Egentligen är det inget nytt. Det är som så här självparkering, men kanske lite mer avancerat, för den ska ju inte bara parkera här, den ska göra mer grejer. But can it do this with me without being in the car? Can you start from the app as no, well? No, you have to be on the seat. Because there has to be a driver in case there's something okay. to stop it. Okay. Cool, now we're in the station. Yep. And you can now start the power swap process. This may take some time. Please wait. So what happens now is all systems are being shut down, the high voltage system is disconnected. And then the vehicle shuts off and then the power swap will start. So we have 13 batteries in store and they're all charged to 90%. So now if you come with an empty battery, let's say 20%, you will always get a fresh one with 90. And since you've placed the order, it's reserved for you. So you can also place it maybe half an hour before you come. You can already reserve it and then you come and you start when you come. Mm-hmm. So the station, our colleague already knows you're coming. Okay. Now the car gets lifted up 30 centimeters. And the NIO patented system is underneath us. It's like a platform which comes underneath the car with 10 bolts and unscrews the battery. So every NIO car can switch batteries? Every NIO car can switch batteries, yes. And they all have exactly the same size. So whether you have an ES8, ES7... Kände man lite grann ändå. I feel like I'm in a car wash, but not really, in a way. It's kind of a similar experience, yes. You also have the red light, the green light. Yeah. So what happens now, the battery gets removed, the old battery will go to the left and it stays there and the new battery is coming down from the right and will come underneath the car. Why does it go to the left? What happens with it? It's called to make it faster, because if you wait until the old one is in and the new one comes out, it would take one more minute or two minutes. Okay. Are you sure there's not 8 people under here doing this? Manual swap. they're working very hard down there. And they're getting paid well, I hope. Very well. Okay, these 8 guys under there. I got paid to build this station, so I hope... Whoop, this is going up again. Felt it, new battery's coming in. Det klockar och låter lite grann, inte särskilt mycket. Det är inte mer än att... Det låter som att någon håller på att byta hjul där ute. Someone's changing our tires. That's kind of the feel. It's like a pit stop. Yeah, pretty much, In the future, maybe we can also show something on the screen, but for now it's like 5 minutes where you just socialize, relax, take a nap. Take a nap. Oh, that's the world's quickest nap. So that's it. Now the battery has been screwed in based on like laser guided screws and the torque thing, and then the light will turn green and you're off to go to your next journey. The whole process, we didn't time it now, but it takes 4 minutes 50. 4 minutes 50. Yeah. 4 minutes 50 seconds. Plus the auto park. So 1 minute for the auto park plus 4 minutes 50. Sorry. No miss back. 6 minutes. No miss back. Yeah. So the cash out, Alan. Okay, good. I can go. Good to go. Speaking Swedish with you, but I can go. You understand Swedish anyway. I would love to understand Swedish. You can go to the left or here, as you wish. Det funkar väl ganska bra, måste jag säga. Det är ju verkligen en smärtfri grej att byta batteri på det här viset. Battery 90% 522 kilometers. Jag får lite den här vibben av att Kanye West har tillverkat de här kläderna. Blue Sky Lab, det är alltså kinesiska elbilstillverkare NIOs
klädmärke. 2800 RMB. Såg jag rätt där eller? Det är 4387 svenska kronor. Så när man ska liksom etablera sig som ett nytt bilmärke, då måste man visa att man är jätteduktig på det här med att man är ett lifestyle-märke. Man är inte bara ett bilmärke, utan man är något mer. Det försöker man med det här. Vem köper en sån här jacka egentligen då? Kanske inte så många. Men en liten feature är den här gubben Nomi där. Jag tror att det är en tjej, kanske en kille, men jag tror att det är en tjej. Det låter tjejigt i alla fall. Som är egentligen bara ett ansikte för röststyrningen. Det ska ge lite AI-känsla. Till och med pratar den bara engelska. Hi Nomi. Hej. Lite snyggt att den vrider sig mot den sådär, tycker jag ändå. I can't find that location. Hi Nomi, navigate to Stockholm. Ja. Hi Nomi, navigate. Is it another way? Do you want to start navigation? Where would you like to go? Stockholm. Hi Nomi, navigate to Stockholm. Hello. Navigate to Stockholm. Here are the results you can choose from. Det här ska ju liksom andas super high-tech. Men enkla saker som liksom... hi Nomi. Hi. How old is Bob Dylan? 81. Could you say it in a simpler way or maybe reformulate? How old is Bob Dylan? Sorry, still didn't get you. Det är det. I'm learning for the future, please try the menu. Ja. If you need anything. Det är lite det som är grejen. Den är ju, den kan göra enkla saker, men den är inte supersmart liksom. Det går inte att... Den kan inte googla, vilket känns ju lite sådär va. För det är ju ändå en väldigt dyr bil och den ska liksom andas. Man blir trött på att höra det, men den ska liksom andas Tesla-kvaliteter. Men det finns ingen webbläsare i den här. Det finns Spotify. Hi Nomi. I am here. Play Blowing in the Wind by Bob Dylan. I cannot search on Spotify yet, but I've opened the app for you. You can do it manually. Aha, nej, hon kan inte söka på Spotify än. Och då kanske man tänker sig, ja men då går vi in här och söker på Bob Dylan själv då. Ja, där kommer han fram, trycker på Bob Dylan. Men det händer liksom ingenting alls. För att det känns fortfarande väldigt mycket så här beta. Det är inte riktigt klart än. Och bilen ska ju börja säljas om bara 2-3 veckor va. Till ett ganska högt pris. Och då tycker man att det här ska liksom sitta. Det här ska vara klart för länge, länge sedan. Speciellt om man sätter sig på höga hästar och har liksom en rörande gubbe som tittar på en och kan prata med en. Det ska kännas AI, men är kanske inte riktigt hela vägen. Inte än i alla fall.